Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara till den här paneldiskussionen vi ska ha om AI och demokrati. Jag heter Fredrik Johansson och jag är docent vid Chalmers inom data science och AI. Och med mig för att prata om AI och demokrati idag så har jag en fantastisk panel som vi kan ta upp på scenen nu. Vi har Moa Johansson, också docent inom data science och AI på Chalmers. Vi har Staffan Truvé, som är teknikchef och medgrundare på Recorded Future. Och så har vi Anders Sundell, som är statsvetare vid Göteborgs universitet och också en kolumnist, kanske ni känner igen från vissa svenska tidningar. Idag ska vi prata om artificiell intelligens. Och jag tänkte det är bra om vi börjar prata lite om vad vi menar med det först. Då ska vi snabbt komma in på diskussionen. Men för många av oss så kanske det känns som att AI dök upp från ingenstans för något år sedan eller två när ChatGPT blev väldigt populärt. Men vi i panelen, vi har jobbat med AI 10, 20 eller 30 år. 40. 40 år. Så något har ju funnits tidigare. Men det är så att AI har förändrats en del längs vägen och de tidiga systemen som vi fick uppmärksamhet som kanske spelade schack mot Garry Kasparov eller så på 90-talet. De byggde mycket på att vi människor berättade för systemen hur de ska funka. Och idag gör vi mindre och mindre av det. Istället så använder vi en teknik som heter maskininlärning i nästan alla system. Och den bygger egentligen på att, som på bilden här, vi ger en massa exempel på hur man löser uppgifter på text eller bilder till en dator. Och sen får datorn lista ut hur producerar vi nya exempel på bilder eller hur löser vi nya problem. Och det här kan man använda på massa sätt. Vi kan diagnostisera medicinska bilder och förstå om en patient har lunginflammation. Vi kan känna igen cyberhot på nätet kanske, som i Staffans företag. Eller så kan vi komma på nya läkemedel som vi kan utforska och prova i kliniska studier. Men på sistone, det som många har sett i allmänheten, det är exempel på vad vi kallar generativ AI. Och i generativ AI så handlar det mycket om att förstå struktur i någon typ av objekt. Bilder, text, något i den stilen. Och sedan producera nya exempel på det. Och många av er känner igen verktyg som ChatGPT, Midjourney som producerar fantastiskt realistiska bilder och så vidare. Och det är just det att nu när de här systemen har blivit så pass bra, att de kan skriva text så pass bra och att de kan producera bilder som ser så verkliga ut, så undrar många, hur kommer det här påverka samhället nu? Kommer vi se jättemycket fejkade bilder? Kommer vi se desinformation eller påverkanskampanjer på olika sätt? Och den här typen av oro, den är ju så utbredd så att man kan utnyttja den. Många av er såg säkert när Donald Trump försökte hävda att demokraternas valkampanj hade fejkat bilder för att förstora publiken från deras event. Det var inte sant, men det fanns en oro där man kan anspela på. Så jag vänder mig först till Anders och frågar, är AI ett problem för demokratin? Ja, det tror jag. Det har potential att vara det och jag tror att det redan har börjat vara det. Men jag tycker man kan separera, eller så här, mycket är ju spekulativt, det är svårt att veta såklart hur det kommer att bli i framtiden. Men jag tänker man kan tänka på det från tre olika sätt. Dels hur AI kommer påverka den demokratiska processen direkt, så att säga. Och där kommer det som du pratar om in här, alltså att vi tänker oss en demokratisk process där vi har en publik diskussion, en allmän debatt, en kommunikation mellan medborgare och representanter. Och vi har medborgare som ska fatta beslut och gå till val och sådär. Där finns det ju stor potential eller stor risk för att saker och ting kommer bli sämre i takt med att det här, den publika diskussionen översvämmas av en massa fake news, vilseledande information och sådär. Det här är inget nytt. Steve Bannon, Trumps rådgivare, sa ju redan 2016 att deras strategi var flood the zone with shit. Alltså att fylla på med så mycket skit i det offentliga samtalet som möjligt så att man inte vet vad man ska tro och då blir allting ungefär lika bra, även den som ljuger och den som talar sanning. Detta accelererar ju nu när det blir så lätt att producera fejkat material och när det sprids av inflytelserika personer typ Elon Musk och Donald Trump.
Så där tror jag det finns stora risker att liksom den offentliga diskussionen försämras. Det är den ena biten. Den andra biten har att göra med hur det här kan användas som verktyg av antidemokratiska krafter då, till exempel auktoritära stater. Det är ett otroligt kraftfullt verktyg. Jag tänker Staffan kommer säkert nämna mer om det här, men som kan förstärka staters möjlighet att till exempel kontrollera sin befolkning, och auktoritära stater då kan använda det mot demokratiska stater. Sen kan ju de demokratiska staterna slå tillbaka givetvis, men det är också en aspekt. Och sen den tredje och kanske nästan allra viktigaste sättet som AI kan påverka demokratin är indirekt i att AI påverkar samhället som vi har vår demokrati i. Till exempel hur det kommer påverka ekonomin och arbetsmarknaden. Om AI leder till en centralisering av ekonomisk makt, att många arbeten blir onödiga och istället kan ersättas av datacenter, och det leder till exempel till kraftigt växande ekonomisk ojämlikhet, då får det också konsekvenser för demokratin. För ekonomisk ojämlikhet är inte så bra för den politiska jämlikheten. Mm. Och Staffan, du, ert företag, ni tittar på jättestora mängder information. Ser ni exempel på det som Anders är uttryck för här? Men vi börjar ju faktiskt, så det vi gör är att vi skördar ju nätet otroligt brett då för att kunna leta efter trender och bygga aggregerad information. Men sen så är vi också inne, vi tar oss in i olika typer av kriminella forum för att se vad de diskuterar där. Och där ser man ju väldigt mycket det du nämnde här, liksom att det finns nu verktyg. Det kostar inte längre mer än några dollar att göra en påverkanskampanj. Så det finns ju tre aspekter, du nämnde lite det, men dels har det blivit mycket billigare att göra den typen av kampanjer. Dels kan man göra det mycket snabbare, men det som kanske är mest oroande egentligen är att man kan också göra det här mycket mer individualiserat. Eftersom vi alla har släppt ifrån oss så mycket information på nätet så går det att automatiskt göra sådana här pinpointade attacker. Man kan skicka mejl till var och en av er som blir väldigt personliga. Det här såg vi ju då för några år sedan med Cambridge Analytica som ju var den första skandalen inom det området. Sen har det inte pratats så mycket om det sen dess egentligen. Tyvärr skulle jag säga, så ett skäl till det är att till exempel Facebook har ju nu stängt ute sådana som oss och journalister och andra som inte längre kan följa hela flödet där. Så vi ser inte om den typen av kampanj pågår längre där. Vad tror du själv? Gör de det? Det är klart det gör. Tyvärr, uppenbart. Men de har valt att för att inte exponera sig skulle jag säga, så väljer de att inte göra det här tillgängligt för alla längre. Moa då, jag vänder mig till dig kort. Du är med och utvecklar AI. Det är ju Fredrik Staffan också. Vad tror du om den här utvecklingen? Nej, men det är ju helt klart att det finns metoder, särskilt inom generativ AI, som har dåliga användningsområden. Det ska vi inte sticka under stol med. Men samtidigt så finns det ju också användningsområden av AI som kan vara positiva. Just det med kanske upptäcka fejkade nyheter, det är ju väldigt svårt. Man kan se, ja, man kan börja titta på sannolikheter av att vissa ord och fraser används kanske oftare av språkmodeller, men man kan aldrig vara helt säker. Så det blir lite av en osäkerhetsfaktor där, så att det finns ju kanske inte någon, vad ska man säga, något vaccin rent tekniskt mot de här metoderna, utan det som krävs är väl kanske gammal hederlig källkritik, att man är medveten om att det här finns och försöker ta reda på var det kommer ifrån och inte tror på allt på en gång. Så nästan alla, jag tror alla ihop här har varit inne på att AI är ett väldigt kraftfullt verktyg. Så Hur kontrollerar vi verktyg? Kan vi lära oss någonting om hur vi kontrollerar andra verktyg i samhället? Kan vi använda det för AI, eller är det något speciellt svårt just med AI? Vad tror du, Anders? Jag tror att det Staffan sa, att jag menar, många av de här teknikerna har ju funnits förut. Det kunde man ju läsa om för 20 år sedan, att ja, nu går det att photoshoppa bilder och manipulera bilder, så man vet inte vad man ska tro på längre. Men det var ju ändå jobbigt och det tog tid så att folk orkade inte göra det så mycket. Men nu när allting har blivit samma grejer fast mycket fler och mycket enklare, då blir det ju ett problem på riktigt på ett helt annat sätt. Alltså vi visste förut att man kan inte lita på bilder, men vi gjorde det ändå för att oftast så blev man inte lurad. Men jag tror det börjar gå över en gräns nu, att nej, men nu blir man lurad nästan hela tiden. Så jag, och
Jag bara, barnen fick av sin mormor en vetenskapstidning i somras som vi läste och kollade, och så började vi märka att det var lite konstiga formuleringar och så här. Och det slog mig efter ett tag att hela tidningen är nog AI-genererade. Massa bilder, antagligen alla texterna som säljs ute i en butik som så här vetenskap för kids. Liksom. Och det var ändå, jag försöker se mig själv som en källkritisk person, men man orkar inte ha det påslaget hela tiden, att varje gång man ser något, är det här fake, och börjar göra en granskning och titta på det och sådär. Så att jag tror att även om det principerna och de principiella problemen har funnits förut, så liksom omfattningen av det kommer öka så explosionsartat nu. Mm. Vilken ansvar har företagen som jobbar med AI? Det finns ju många som har olika sorters ansvar här. Jag menar, alltså jag tror lite som du sa, att jag menar, idag kan vi inte med teknik säkerställa att vi kan klassificera. Men när vi gör till exempel det vi detekterar i vårt system idag, om bilder är datorgenererade. Vi kan göra det med 95% precision kanske. Men det räcker ju inte, för det är fortfarande 5% av en gigantisk mängd som slipper igenom då. Och de blir bättre hela tiden. Ja, och det är ju, som allt det här så är det ju en kapprustning då. Mm. Jag tror, ska man verkligen lösa det här på riktigt, då måste man ju backa tillbaka väldigt många steg. Idag har vi ju en del, nu har ni sett nu i sociala medier, att det finns någon sån här liten AI-märkning som man kan välja att sätta på en bild till exempel. Men om man egentligen ska lösa detta, då skulle man behöva gå tillbaka så att varenda grej, varenda informationsdel som skapas på nätet märks, ursprungsmärkning helt enkelt då. Och att det görs på ett säkert kryptografiskt sätt så att det inte går att förfalska på vägen, så man kan se både vem det är som har gjort det, var en bild är tagen och så vidare. Men det är ju en gigantisk ändring av hela internets infrastruktur. Då skulle vi liksom alla våra telefoner behöva ha en ny framvara som införde de här märkningarna. Och sen så skulle distributionskanalerna och där ni tittar på bilderna sen behöva plocka fram då. Det är ju helt tekniskt görbart. Men det tråkiga är liksom att det kräver att man på något sätt bygger om hela strukturen då för att ha pålitlighet och tillförlitlighet som ett mål då. Jag tror att egentligen det är det enda sättet vi kan lösa det slutgiltigt då, och någon borde ju någon gång börja göra det. Det behövs ju kanske komma till någon lagstiftning där också som säger att om man säljer böcker eller tidningar i handeln så måste man, ja, det måste vara märkt. Är det här AI-genererat eller inte? Det finns ju många exempel på ja, det du säger. Ja, precis. Och då kommer ju folk att ljuga ändå, så det är ju fortfarande en svårighet. Ja. Men jag tror det viktiga är, kan jag säga då, det viktiga är att man inte går den här vägen som en del säger, att vi ska stoppa AI-utvecklingen. För om vi gör det, vad som kommer hända är att då kommer alla de goda att följa de reglerna och sluta utveckla. Men den onda i världen kommer ju fortsätta lika mycket, så då kommer vi på det gäller den goda sidan här inne, hoppas vi. Då kommer vi att hamna efter. Sådär. Utan jag tror att man måste liksom anamma teknikutvecklingen, men sen måste vi bli bättre på att reglera och kontrollera efterlevnaden av användningen av tekniken. Vad säger du? Vad har forskarna för ansvar i detta? Förlåt. Forskarna, vad har vi för ansvar i detta? Nej, men vi måste väl ta ett visst ansvar för den tekniken som vi utvecklar och engagera oss i samhällsdebatt, även diskutera med politiker kring regleringar och så vidare, och även försöka informera allmänheten om hur tekniken fungerar. För det är så otroligt mycket, ja, det finns både hype och skrämselpropaganda om AI nu, om man i media och debattartiklar och överallt. Och det är liksom folk högt upp i diverse företag som säger att AI ska antingen rädda världen eller utrota människorna. Så som forskare så sitter man lite där mitt emellan och försöker nå ut till så många som möjligt med en mer balanserad bild. Så om vi vänder på pannkakan så att säga och frågar istället, vad kan vi göra för det bättre? Finns det något AI kan hjälpa till med för att stärka demokratin? Ja, men det tror jag. Det är ju inte så att AI kommer att lösa alla våra demokratiproblem. Det krävs ju fortfarande att människor engagerar sig i civilsamhället. Det är många bra organisationer som till exempel är här idag och har olika seminarier. Så vi måste ju göra det vi kan för att stödja sådana organisationer. Men vi kan ju också utveckla AI-verktyg som kan hjälpa till exempel journalister, andra forskare som studerar demokrati och politiska processer. Så exempelvis så har ju Sverige har ju ändå en ganska bra lagstiftning med mycket öppenhet på vad gäller data och dokument och så vidare. Sveriges riksdag har ju sin öppna data där alla
alla protokoll, motioner, massor av dokument finns. Problemet är ju att som en människa, en journalist eller en statsvetare har ju kanske ganska svårt att gå igenom allt det här och hitta. Och där så forskar ju min grupp bland annat på att utveckla verktyg som kan hitta strukturer i all denna text och hjälpa att hitta till exempel vilka ämnen har man pratat om när och så vidare. Och där kan man ju tänka sig att det kanske kan utvecklas verktyg som hjälper oss att hålla politiker ansvariga. Håller de sina löften? Håller de det de har sagt? Vad blev det av det här ni sa i valet? Och så vidare. Mm. Jag vänder mig till dig, Anders. Du har lite erfarenhet av detta, kanske? Inte jättemycket direkt, men jag har hört lite. Eller så här, min forskning handlar om kopplingen mellan opinion och politik. Vad vill folk och hur blir det sen? Och vad finns det för koppling där? Men då är det ju ett stort problem både för oss som forskare och för politiker som försöker hålla sig i harmoni med opinionen är ju att det är svårt att veta vad folk tycker. Man kan prata med folk ute på gatan, då får man en bild. Man kan läsa opinionsundersökningar, då får man annan. Man kan kolla på sociala medier och sådär. Där skulle man ju kunna tänka att olika typer av AI-verktyg kunde sammanställa en massa mer ostrukturerad information. Alltså säga att folk får skriva ner, vad är de viktigaste problemen? Vad önskar du av samhället och sådär? Och sen koka ihop det här till någonting som kunde bli till ett bättre informationsunderlag om vad folk tycker. Jag vet att det finns sådana produkter under utveckling och olika företag som jobbar med den typen av tjänster. Men det är ju lite en ny sorts modell. Liksom. Vi jobbar inte så. Jag tror att många statsvetare har också en lite annan bild av vad är demokratin till för gentemot vad man kanske brukar tänka. Så om man tänker på demokrati som folkstyr, att folket styr politikerna och sen gör politikerna det som folk vill. Men jag tror att vi statsvetare tänker mer på det som ett lite mer begränsat system. Att demokrati är ett system för att förebygga missbruk. Liksom. Att det är politikerna som håller i taktpinnen rätt mycket och kör bilen. Och sen är opinionen och folket är liksom räckorna på vägen som ser till att det inte spårar ur på samma sätt som det gör i Nordkorea eller Ryssland eller någonting sånt där. Demokratiska ledare brukar ju inte, som Putin, då invadera andra länder på det här sättet. Så att jag är mer oroad för att de grundfunktionerna i demokratin, liksom att de styrande hålls i schack, att de försvagas snarare än helt nya funktioner för att liksom få en bättre kontakt mellan opinionen och politiken. Men där pågår det ändå lite experiment. Mm. Du vinkade. Ja, lite på samma tema. Sen finns det ju då eller det vi brukar tänka på som demokratiska som också brukar invadera andra länder ibland. Men det är en annan sak. Nej, men jag tänkte det att när vi pratar demokrati, då pratar vi ju väldigt mycket, eller man tänker liksom den representativa demokratin vi har idag. Man skulle ju lite som du sa här med den här nya tekniken, och då tänker jag teknik i stort, internet, mobiltelefoner, AI tillsammans. Du skulle kunna införa en helt annan sorts av direkt demokrati om man hade velat då. Mm. Men där, det vore ju intressant då om det gick att få någon sorts mer representativ direktdemokrati. Vi, återigen, statsvetare brukar vara mycket mer negativa till folkomröstningar eller andra typer av direktdemokratiska inslag just för att de är ofta mer ojämlika än de vanliga systemen. Generellt sett är det så att ju mer engagemang som krävs för att delta politiskt, desto mer ojämlikt blir det. Det är ju liksom mer typ högutbildade höginkomsttagare som tar kontakt med politiker och skriver i tidningen och skriver under och går i demonstrationer och sånt. Medan det allra mest jämlika deltagandet, politiska deltagandet, är att gå och rösta. Eftersom så många gör det här i Sverige. Så att det skulle ju vara då om man kunde göra någon typ av direktdemokratiskt system som var mer jämlikt än de vanliga direktdemokratiska system vi har idag. Mm. Vad tror ni, använder politiker den här typen av analys för att plocka billiga poäng genom att titta på vad folk säger? Absolut. Utveckla gärna. Nej, men jag menar, det är ju ingen men om man såg Cambridge Analytica igen då, det var ju ett exempel på hur man så att säga automatiskt tog fram vilka budskap ska man föra fram till vilka individer för att påverka dem åsiktsmässigt i en viss riktning. Mm. Jag menar, det är ju samma sak. Man hade ju älskat att se nu, om man tar aktuella valet då i USA, älskat att se den dataanalysen som ligger bakom exakt vad Harris säger i olika sammanhang nu. Det är ju ingen slump, det där är ju baserat, det är ju data science, det som ligger bakom det idag. Mm. Ja. Du var inne förut på att titta tillbaka på politiker och se om de faktiskt gör vad de säger och så vidare.
Är det någonting vi kommer ge tillgång till befolkningen, tror du? Hur kommer detta användas på ett positivt sätt? Nej, men jag tänker mig att bara liksom rent tråkigt och tekniskt så kommer det kanske, man kan tänka sig att man har något slags interface på internet som man kan interagera med lite enklare, kanske som en chatbot, och sen kan den kanske hämta data från en databas och så får man tillbaka de dokumenten, så kan man se vad politikerna skickade in för motioner, vad hände med den motionen och så vidare. Så där skulle man ju kunna bygga en hel del teknisk infrastruktur. Det kommer att kosta pengar naturligtvis, så att någon måste ju investera i det här. Mm. Men jag tänker mig att den här typen av system, man kanske förut har börjat kunna programmera databaser för att göra det här, men med språkmodeller, en sak som är ändå bra med språkmodeller, det är ju att de kan fungera kanske som ett användargränssnitt till mera traditionella datorverktyg som kanske har krävt lite expertis för att använda, som nu vem som helst kanske kan interagera med på ett enklare sätt. Mm. Det har ju funnits några projekt, jag kommer inte ihåg om det är Riksrevisionen eller Tillväxtverket eller någon, som gjorde sådana här, att man analyserade, man tittade på, jag tror det var kommunalstyrelseprotokoll i det här fallet, och så att säga, utlovade effekter av något beslut. Mm. Och sen gick man vidare i data och tittade, blev det verkligen så som det var sagt då? Och det är ju ett sådant exempel att man faktiskt kan på ett annat sätt ställas till svars för att man, om man som politiker då har uppfyllt det man lovar och säger att man ska göra. Det finns också, vet jag, folk som har satt ihop lite mer automatisk hantering av alla fakturor som finns i kommuner som liksom är offentligt tillgängliga men väldigt svåröverblickbara, som nu kan sammanställas lite mer så att man kan stävja missbruk på det sättet. Men jag tror att många av de grejerna och det du pratar om kräver att någon annan än gemene man gör det. Gemene man sitter inte i databaser och letar liksom, utan då behövs det ju journalister och andra som gör den granskningen, och då kan den granskningen stärkas. Men tyvärr då så kommer ju de journalisterna verka på den här arenan där det är all annan skit nu då som flyter runt. Så att frågan vad som är starkast av dem. Men att ge journalister starkare verktyg att jobba med, det är ju en sån grej. En annan grej är faktiskt också att bygga, och det har vi jobbat en del med, att bygga verktyg för att skydda journalister specifikt. De är ju, men som en del i angreppet på demokratin, så förekommer det ju alla möjliga sorters så att säga, digitala angrepp på journalister idag. Det är ju en sån viktig punkt som man måste se till att skydda framåt. Mm. Jag tänker vi vänder blicken framåt lite grann. Nu har vi pratat en del om språkmodeller som genererar text, och vi har pratat lite grann om bildgenerativa modeller som ritar bilder och så vidare. Är det vi kommer se inom de närmsta åren, eller kommer det komma något helt nytt? Finns det redan nu tekniker som bara väntas på att påverka demokratin på olika sätt? Vad säger ni? Jag börjar med dig, Staffan. Det här är miljonkronorsfrågan givetvis då. Jag tror inte det finns någon sån här dramatisk ny teknik. Jag menar, nu har vi haft en otroligt spännande puckel här, eller hög uppförsbacke så att säga, i prestanda de senaste åren. Och det vi snarare ser nu, det är väl lite det här att man ser en tendens att det här planar ut. Det är inte så att förmågan hos de här språkmodellerna och sånt fortsätter lika snabbt uppåt. Det är som allt annat så bromsar det in efter ett tag då. Mm. Sen finns det ju då det som vi ser, det pågår ju fortfarande revolutionerande grejer med att generera bild och video och andra sorters media på det sättet. Mm. Men jag tror inte man ser någon, i alla fall inte jag de närmsta säg, 3 åren då, som vi pratar om korta tid här, så ser jag inte någon sån här dramatisk nytt. Jag tror snarare att de här effekterna som vi redan ser idag lite, att medborgare i stort inte tror på media, inte tror på det man läser och ser och sånt där, att det kommer att kunna accelerera fortsatt här under de kommande åren då. Vad tror du, Anders? Ja, men det vet ju ni bättre vad det är för nya tekniska grejer, men jag tänker att den teknikutveckling som har varit de senaste åren har ju varit så otroligt snabb, så folk har ju inte lärt sig använda de här grejerna riktigt nu. Det är som att jag släppt ner ett helt nytt varelse här i världen, och jag tänker att även om det inte sker några stora tekniska grejer, kan det ju ske stora förändringar i hur folk lär sig att utnyttja de här verktygen. Och jag tänker, generera text är en sak, men det är uppenbart att verktyg som ChatGPT har liksom väldigt stora möjligheter att förstå texter också. Och det här tänker jag kommer gå att lägga in i en massa andra funktioner, för att liksom, nu plötsligt, datorer har ju liksom jobbat med siffror förut, men om nu hela världen av text blir mycket mer läsbar för datorer och mycket mer
lättare att sammanställa, så tänker jag det kommer ju påverka alla områden. Mm. Och jag tycker det vi har sett, jag har pratat en del om på min arbetsplats och sådär, om hur det här kommer påverka högre utbildning. Och jag tyckte det var under en lång period, så när det här började komma med ChatGPT och bildgenerering, så var det så många som, ja men den kan inte göra det här, eller den kan inte göra det här, och det finns såna här tekniska begränsningar. Och jag har försökt säga att bara, just nu ja, men man ser ju vart det är på väg. Så att det kanske inte blir sådana radikala språng, men plötsligt nu är nästan all mänsklig information mycket mer läsbar för datorer. Det måste ju få stora konsekvenser, tänker jag. Hur påverkar det forskning? Att helt plötsligt kan datorer läsa? Ja, nej, men det som du säger, det finns helt plötsligt finns väldigt många spännande möjligheter som vi kan undersöka som forskare. Om man går på våra konferenser och träffar andra forskare, så nu använder vi stora språkmodeller för alla möjliga olika saker, och det är jättespännande. Samtidigt är det ju som du säger, nu har man ju tränat de här jättestora språkmodellerna, man har tränat dem på i princip hela internet. Så det planar ju ut här, de kommer inte att fortsätta att bli bättre och bättre. Det var ju visst snack om det när ChatGPT kom, men nu har de blivit lite bättre och så börjar det plana ut. Men det finns ju fortfarande jättemånga spännande frågor inom AI som de här språkmodellerna inte besvarar. Som till exempel, de kräver ju jättemycket data. De måste liksom se hela internet för att kunna förstå text. Så är det ju inte för oss människor. Ett mänskligt barn kan höra ett ord ett par gånger och liksom lyckas lista ut vad det betyder. Så dagens AI-modeller är ju inte alls på nivån av ett mänskligt barn vad det gäller att lära sig effektivt från små mängder data. Så där tror jag forskningen har jättemycket kvar att göra, så att jag tror jag kommer att ha att göra tills pension trots ChatGPT. Jag tänkte lite på en annan sak, lite kopplat till det, för menar, det har ju funnits diskussion i många år, och den accelererar ju också då när vi får datorer som är smartare än människor. Och det som händer, och det vet ju fortfarande ingen när det kommer att ske, det kanske är om 3 år, det kan ta 1000 år, det vet vi inte. Men det som är intressant är på de senaste åren här hur vi har flyttat fram gränsen för vad saker som vi trodde krävde en människa att göra, som helt plötsligt de här så att säga, ändå ganska enkla tekniken på ett sätt klarar av att göra. Och när vi gradvis pushar den gränsen, vad får man då för syn på människor och på kunskap och sådana här saker? Det har ju ändrat sig otroligt mycket. Vår förväntan idag när vi använder en dator och pratar med någon sån här AI är ju så ofantligt mycket högre än vad den var för 3 år sedan. Och det har nästan blivit normal, för oss som använder det mycket då, så har det på något sätt normaliserats. Det är lätt att glömma bort liksom den förändringen som har varit de här åren. Mm. Hur togs de här verktygen emot dig? Du nämnde kort på din arbetsplats att ni diskuterar. Du som är mindre på utvecklarsidan så att säga. Nej, men jag tycker det är fascinerande hur, jag tror att det var sensommaren 2022, då hade de öppnat upp GPT-3 som är föregångaren till ChatGPT så att säga, fanns så att man kunde testa, men det var inte så spritt. Och jag hade suttit på sommaren och testat att leka med det här, och jag tyckte att det var svindlande känsla. Och jag nämnde på jobbet då att, för någon pratade om risken för plagiat, och jag sa, har någon tänkt på risken för att man kan använda AI för att fuska? Och det liksom, säg augusti 2022, reaktionen var att folk skrattade. Så här, vad är det för science fiction? Ja, jag är ju om 5 år kanske eller någonting sånt där. Och jag skrev, jag försökte liksom ha lite påverkanskampanj på jobbet och så här, skrev in tentafrågor och visade svaren, och folk började fatta att ja, det här är ju lite spooky, det får vi hålla koll på. Och sen i november kom ChatGPT, och så plötsligt bara boom. På några månader så svängde det, och folk bara, vi kan inte ha hemtentor längre, vi kan inte ha skrivuppgifter, vi måste göra. Så en enorm förändring där det här nu antagligen är det största problemet för examination på kort sikt, men det är också ett jätteutmaning. Vad är det för nu för färdigheter som är viktiga? Jag menar, vi utbildar samhällsvetare. En stor del av det vi erbjöd var ju att ja, du blir bra på att läsa texter, sammanfatta dem, dra ut det viktigaste och skriva om det. Det var liksom en viktig förmåga som du hade när du var färdig statsvetare. Och nu liksom finns de här verktygen som gör det. Så att, men liksom, den parallell jag brukar göra, när det kom beräkningsprogram och CAD-program, så blev ju inte matematiker och ingenjörer meningslösa. Tvärtom, de blev ju bara liksom mer, kunde göra mer. Så att för oss samhällsvetare så måste vi se till att det här blir våra matteprogram och inte någonting som bara gör det vi gör redan nu. Om ett par år har vi val också. Några förutsägelser. Hur påverkar AI valet nästa gång?
tror mest på den i informations, den offentliga diskussionen kommer bli rörigare antagligen när det är så otroligt mycket falsk information i omlopp. Nej, jag håller med. Ja. Det kanske får bli den sista orden från panelen så här långt. Jag måste fråga så. Okej, ett sista ord. Jag gillar alltid att göra. Hur många av er i publiken här har använt ChatGPT? Perfekt. Då har vi några som har lite roligt kvar här då. Vad bra, då gjorde jag rätt antagande om er innan föreläsningen. Mm. Tack så hemskt mycket så långt. Vi vänder oss nu till publiken och ber om frågor där. Vi har en mikrofon här framme vid scen om ni vill komma och ställa en fråga. Kom upp. Det är bara att gå upp. Välkommen. Försöka sätta igång publiken med en fråga. Du var inne, Moa, på det här med att du sa att svensk lagstiftning är relativt bra i det här fältet. Fundera på om du kunde utveckla det och hur ser lagstiftningsutmaningarna ut kopplat till en teknik som jag gissar är svår att hantera bara nationellt. Så jag tror att svensk lagstiftning kommer väl att följa, det har kommit någonting som heter EU:s AI Act som EU har processat i ett antal år. Men nu så tog de väl beslut för det var det i mars. Så det ska ju nu implementeras i medlemsländerna. Så det har ju varit mycket diskussioner om vilka krav ska vi ställa på olika användningsområden inom AI. Vilka är hög risk, vilka är låg risk. För det finns ju alltid den risk. AI kommer ju att ha fel ibland. Även om den blir väldigt bra så kommer den att ha fel ibland. Den tränas ju också på exempel. Stora datamängder. Och de datamängderna kan ju också, ja, de kommer ju att reproducera det som har hänt historiskt. Sen kanske världen ändrar sig lite och då stämmer det inte överens. Men den AI kommer fortfarande vara tränad på historiska data och har då olika bias från det. Så nu inom den här AI Act så rankar man då olika användningsområden på vilka krav man kräver på att AI-systemet ska vara transparent, kunna förklara sina beslut och så vidare och så vidare. Så till exempel inom, säg, medicin har man väldigt höga sådana krav. Inom ekonomi, banker också höga krav. Medan som det är ett rekommendationssystem som rekommenderar vad du ska köpa på Coop baserat på vad du har i din varukorg, då är det inte så höga krav. Ja, tack för ett jättebra seminarium. Jag bara tre saker som gnager mig lite grann. När du läste tidningen med ditt barn, var det så att varför blev det en sämre tidning för att det AI-genererat än en journalist? Och sen tänker jag också när det är val, mycket AI-information eller mycket AI-genererad information, behöver det vara falsk information, eller varför behöver den informationen vara, varför är den sämre? Och en sista sak, så tänker jag också, ibland pratar man om när det är hot mot demokratin och så vidare, att det är liksom elaka stater som ska kontrollera sin befolkning och så vidare. Men det vi kallar demokrati är, kontrollerar inte vi vår befolkning, torterar vår befolkning, mördar andra människor på bekostnad av liksom, det jag vill säga är att vi behöver inte alltid vara goda. Och vi använder väl också den tekniken. Så felet är väl kanske inte allt tekniken utan människorna som använder den. Bra poäng. Vad heter det? Nej, men teknik är ju oftast ganska neutral som du säger. Jag menar, och det tycker jag också när det gäller lagstiftning. Det är otroligt viktigt att lagstiftning ska vara teknikneutral. Det värsta som finns är ju när politiker får panik och lagstiftar någonting som är väldigt
teknologispecifikt, kassettbandsskatt till exempel då. Men vad heter, om ni minns den. Och väldigt mycket lagstiftning har är ju bra. Jag menar, det är förbjudet att slå ihjäl någon. Det spelar ingen roll om det är en hammare eller en laptop man använder för att slå ihjäl någon. På samma sätt, man får inte kanske ljuga i offentliga sammanhang om saker. Det spelar ingen roll hur den lögnen är producerad då. Så jag tror att det är jätteviktigt att vi försöker behålla lagstiftningen så teknikneutral som möjligt. Och den här AI-akt, den blev ju inte lika illa som en del av oss trodde den skulle bli då. De har faktiskt försökt fokusera på det som är väldigt specifikt så. Och inte gjort den typen av hårdare reglering som hade kunnat stoppa forskning och utveckling till exempel då. Jätteintressanta frågor angående den sista om demokratier som kontrollerar. Jag tycker man kan fundera på, vad kommer den här nya tekniken göra? Kommer den flytta makten uppåt eller neråt? Och det finns ju vissa saker som tyder på att liksom medborgare och journalister skulle kunna få större verktyg. Men jag tror nästan att det är en större risk att de som sitter inne på de stora dataresurserna får ökad makt. Och det är ju superproblematiskt i Kina, men det kan ju också vara problematiskt även i en demokrati då, att säkerhetstjänster eller poliser eller andra övervakar på ett sätt som, okej, det kan ju vara bra kanske för att förebygga brottslighet, men finns ju också stora risker med det, helt klart. Och därför tycker jag att det är övervägande oroande att makten nu flyttas uppåt, som jag tror. Vad gäller då informationens kvalitet, det gäller ju både tidningen och i valet. Problemet är väl att jag började tvivla mycket mer på, är det jag läser ens information? Liksom jag reagerade när jag läste tidningen på, jag läste om världens saltaste sjöar, och så stod det, vissa platser i sjön är hälften så salta. Jag bara, som vadå? Liksom, vad menar du ens? Och då bara skrattade vi åt en dålig journalist. Men sen insåg jag, det är ju säkert genererat. Kan jag då ens lita på faktauppgifterna? Jag vet inte längre. Och visst, det kunde man väl inte göra förut heller. Men då litade jag på tidningen. Att det brukar vara rätt när det står i DN. Och om det inte är det, så kan man klaga på journalisten eller på chefredaktören. Eller någonting. Men nu blir det mycket mer att man kan... Ingen riktigt tar ansvar för det, liksom. Datorn genererade den här informationen. Så det gjorde tidningen mindre värd för mig, att jag inte litar på den lika mycket. Och jag tänker att det är det som är risken för valet också. Mycket av det som genereras kanske stämmer, men det blir svårare att avgöra, eller det kräver en större ansträngning för att ta reda på om det är sant eller inte det man läser. Men jättebra synpunkter. Har vi mera frågor från publiken? Välkommen. Nej, men det var det du sa om påverkanskampanj på Facebook. Jag förstod inte riktigt. Var det Facebook som hade utestängt journalister och er, eller var det de grupperna som ägnar sig åt det som var privata? Nej, men det är en bra fråga. Jag ska förtydliga. Nej, men tidigare var det så att det gick att för en extern part, en journalist eller ett företag så vidare, någon kunde följa mycket mer av flödet på Facebook. Nu har de stängt ner det mycket mer. De är Facebook själva, precis då. Och det innebär att återigen brist på transparens, att ingen kan, och då om vi tror att det är viktigt att man detekterar att någon driver kampanjer där, nu förlitar vi oss 100% på att det är Facebook som ska upptäcka det. Så den möjligheten till oberoende granskning har tagit bort. Då kan man jämföra Twitter/X då. Där är det fortfarande möjligt att göra den typen av granskningar då. Sen kan man ha andra åsikter om dem också då. Men, fast de har väl också stängt ner vissa av sina API-er. Ja, man måste betala pengar för dem nu. Så. Precis. Det är inte lika lätt att få forska på det. Nej, precis. Mm. Och det är nog ingen slump liksom, att de gör på det sättet. Men det tycker jag ökar risken för vad som kan hända då. En sista fråga från publiken. Kom igen nu. Vad tror du själv? Vad tror jag själv om demokratin? Jag är ganska optimistisk faktiskt, i bemärkelsen att jag tror på verktyg som vi kan använda på både gott och hoppningsvis inte så mycket ont. Mm. Så jag är med i utvecklingsligan än så länge. Och vi fortsätter så. Som sagt, jag representerar något som heter Chalmers AI Research Center, som jag tror finns en liten logga där på. Vi arrangerade den här diskussionen idag, men vi har också haft ett annat event som pratade om AI och utbildning. Och om ni inte var där så kommer det finnas inspelat på Frihamnens hemsida, så titta gärna på det. Med de orden så vill jag tacka vår panel idag. Tack. Tack så mycket.